Då är det inte längre till sista gruppespelkamp. Inte helt med utgångspunkt man hade hoppat på, men det är en möjlighet. Alltså lite vilken ingång vi har till den kampen som kommer imorgon. Vi tänker ju bara att vi är nödda att vinna den matchen med 3 mål. Och det är det enda fokus vi har nu. Vi hoppas att allt lösner och att vi klarar att prestera väldigt mycket bättre än det vi har gjort. Och så är målet vårt självklart att klara att gå vidare. Hur ligger nyckeln för att få det till att lösna imorgon? Det är ju som Nora säger, vi är avhängiga av att vi måste skapa lite mer chanser än vad vi har gjort för att spela vårt och sitta. Och så tror jag det att hvis vi klarar att få en god start på det där de känner att de måste försvara sig mer än de gärna hade hoppat på att vi kanske får en tidlig scoring, så tror jag mycket kanske imorgon. Ja, så måste vi vara bundsolida defensivt. Vi har inte råd att slippa in mål imorgon. Hvordan har det vært nå de siste dagene å skulle få opp igjen humøret, få opp igjen gutsen i gruppen til denne kampen her, som faktisk er ganske viktig? Det var jo ganske tungt den kvelden etter Belgia-kampen, og så morgenen etter var litt sånn tung den også, men jeg føler at gruppen har virkelig tatt tak. Det har vært kjempegod stemning, det har vært 2 veldig gode treninger. Så bare på de 2 siste dagene så har spirten i gruppen økt betraktelig, synes jeg. Det er jo en del av det å være profesjonell også, at iblant taper man, iblant vinner man. Noen ganger går det bedre enn man hadde hoppet, og andre ganger går det dårligere. Og man er som idrettsutøver bare nødt til å nullstille og gå videre på neste oppgave. Og jeg må bare spørre, hvis det skulle gå veien i mål, hvis vi skulle vinne med 3 mål, hvis Nederland skulle slå Belgia, hvordan hadde det føles? Nei, det tror jeg nesten man kan spør oss i morgen. Spør oss i morgen. Ja, spør oss i morgen. Ja.